Premiärföreställningen är just avslutad. Är du nöjd? Jag är så himla nöjd. Det har varit jättekul. Äntligen. Marilyn Monroe var där, även Lill-Babs, Madonna och Lady Gaga. Hanna Lindblad gör en one woman show och vill på det här sättet hylla världens hetaste och coolaste showgirls. Ja, här kan de välja mellan vänner. Nu drar du Östergötland runt med den här showgirl. Kan det bli andra delar av landet som får se det? Ja, men jag hoppas på en Sverige-turné så att jag kan få möta många i landet. Och tv? Ah, det vore ju en dröm. Så ni som ser det här, någon tv-producent. Det skulle vara jättekul att få spela in den här riktigt snyggt i tv. Det här är en mamma man kan lita på. Eller hur, Martin? Fick du idén till den här? Jag ville göra en alldeles egen föreställning där jag inte var beroende av någon annan. Utan bara kunde få vara fri. Och i den här så kan jag göra precis vad jag vill. Come to the cabaret. Jag älskar vampyrer. Vad tyckte du om föreställningen? Det var helt fantastiskt, absolut. Det var till och med bättre än vad jag hade förväntat mig. Och jag hade redan väldigt höga förhoppningar. Det var jättebra. Roligt att vi får ha en premiär i våran fina salong också, faktiskt, måste jag säga. Kanonkul, hon var otroligt skicklig och duktig.